Har du vunnit en stor vinst på en skraplott någon gång? Den chansen är ju ganska liten, men kanske är sannolikheten ännu mindre att du överhuvudtaget finns till och kunde skapa den där lotten. Moa undrar, hur liten är sannolikheten att man föds? Mm? Jessica, går det här att räkna ut på något sätt? Det går att räkna ut på lite olika sätt faktiskt. Så jag har ett par olika sätt man kan tänka här. För det första så kan man säga att vid samlag så är det ju i genomsnitt 100 miljoner spermier som kommer in i slidan och sådär. Så då kan man säga att om vi tänker att just den specifika spermien skulle befrukta ägget är det en på 100 miljoner. Det tycker jag är lite tråkigt svar eftersom det utgår från alltså att det är bara det här ägget som finns och att det finns bara alltså ett tillfälle som vi tänker på. Bättre sätt att titta på det här är ju att säga okej, två slumpmässigt utvalda personer, hur många skillnader har de i arvsmassan? Och då är det ju cirka 20 miljoner skillnader sinsemellan. Så då kan man räkna ut sannolikheten. Ja, alltså att man ska på de här 20 miljoner olika platser plocka ihop just den här kombinationen som du har. Det går ju att räkna på. Jag kan förklara lite hur man räknar de här sannolikheterna. Tänk att du ska alltså singla slant. Vad är sannolikheten att du kommer få krona två gånger på raken? Alltså det är en halv på första försöket och sen en halv på nästa försöket. Så totalt sett så blir det en halv gånger en halv. Eller en fjärdedel. Alltså om vi säger, ja, vad är sannolikheten att man får det tre gånger på raken? Ja, men då är det en halv gånger, en halv gånger, en halv igen. Så man kan säga det en på åtta. Så vi kan ju säga att vi kan räkna ut sannolikheten genom att ta alltså, vad det finns för olika alternativ och sen höja upp det till alltså, antalet försök eller antalet gånger som vi ska göra detta. Så i vårt genom så har vi, eller i vår arvsmassa så har vi fyra olika möjliga bokstäver på alla de här olika platserna. Och det är så en på fyra och sen är det 20 miljoner gånger. Så det blir en på fyra, 20 miljoner gånger varandra. Oj. Ja, det blir ett väldigt högt tal. Ja. Alltså om vi räknar om det här till 10 potenser så blir det ju en på 1000 miljarder. 10 potenser? Ja, alltså räkna på 10 istället för alltså, fjärdedelar. Ja, just det. Ja, så blir det en på 1000 miljarder. Så det är ju väldigt, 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 väldigt liten sannolikhet. Så vi är speciella. Känner utval här. Tack så mycket, Jessica.